istället. Kör bort. Tja. Jag kan inte gå så fort med min salsa. Jag har ju räddat mitt liv. Alltså när jag ser en latte. Alltså jag vet bättre. När jag ser två latte. Alltså jag får panik. Alltså när jag ser tre latte. Alltså jag får psykoser. Figuring out who makes me react, oh.